Hej på er, Rickard här och välkomna till min kanal. Ja, nu håller jag på med min hovercraft. Den står här och jag är inte helt nöjd. Jag önskar att jag hade haft två stycken sådana här EDF-er till och monterat här bak, men det har jag inte. Jag kunde också satt en annan form av motor, men jag har inget och jag hinner inte göra det till lördag. Idag är det måndag och på lördag ska vi tävla. Men så har jag gjort något annat coolt. Jag har 3D-printat en liten låda som jag kan stoppa original gasreglage till en massa Ryobi-produkter, för de använder likvärdiga gasreglage. Stoppa i den där. Och sen tar man ett lock med ett servo och monterar över. Och så kan jag använda original gasreglage till radiostyrning. Det tog lite tid att mecka fram det och 4-5 försök på print, men nu fungerar det jättebra. Så jag är riktigt, riktigt nöjd. Så det har jag till lyftmotorn och till EDF-erna då. Och du som inte vet vad EDF betyder, det betyder Electric Ducted Fan. Ducted vet jag inte riktigt vad det betyder, men det är en kanalfläkt på steroider. Ett jäkla drag. Och sen var jag på Lidl idag och köpte en batteridriven stapler nailer, alltså en klammerpistol och spikpistol. Vad var det den kostade? 249 kronor. Och det är ju Parkside, så den tänkte jag skulle testa nu. För jag har ju bara limmat fast den här kjolen. Och så tänkte jag bara gardera mig genom att köra fast den med såna här stifter. Så det är perfekt läge att testa den. Här har vi häftpistolen. Den heter Parkside PAT-4D5. Ska vi se hur den ser ut. Och här har vi klammer. Typ 53, 8 mm, 1000 stycken. Och här har vi... Jaha. Om där får plats 1000. Ja, ja, okej. Okay. Typ 53, 6 mm, 1000 stycken. Och typ 47, spik, 10 mm, 500 stycken. Jättebra. Bruksanvisning. Oj, den var liten alltså. Då har vi den och så laddar. Så då laddar man nog direkt i maskinen, ja. Där. Och det är ju USB-C, den nya typen, som sitter på i princip alla mobiltelefoner. Är det väl utom Apple då, va? Där har vi en av- och på-knapp. Trycker man där, tänds inte lampan. Så då är den väl tom i batteriet då. Drar man ut där och så stoppar vi i. Då gör vi det. Så testar vi. Ja, det var de små. Ta de stora. Så, nu kanske det funkar. Nej. Kanske man måste trycka. Ja! Ha! Den är ju grym ju! Ha! Den är ju hur bra som helst ju! Den är jättestark! Och detta är ju alltså... Vad är det nu? Är det 4 mm plywood? 5 kanske. Ha! Nu blev jag glatt och överraskad. Sånt gillar jag. Ja. Stapler gun, alltså elektrisk... Batteridriven häftpistol
från Lidl, Parkside. Den är jättebra. Fantastisk och lätt. Ja, men det är kul när man blir positivt överraskad. Definitivt. Och där var den slut faktiskt. Där använde jag allihopa. Undrar hur spiken ser ut. Här har vi spiken. Lägger man bara in dem så. Ja. Ah. Man lägger dem ner så och trycker in. Ja, för där är ett litet extra fack. Lägger man dem på andra sidan så går inte det. Vi testar här. De gick inte helt ner. Det gjorde de inte. Men de gick i. De gick igenom båda dem. Om det är för att batteriet börjar ta slut, det vet jag inte. Men ja, det verkar ju bra. Här har vi då lådan. Här har vi fartreglaget. Lägger vi ner det där. Så. Och så har jag satt servot här med en arm, enkelarm. Men sätter man ett fartreglage till här så kör man med dubbelarm och så aktiverar man dem samtidigt. Sätter vi den så. Och så kör man. Funkar jättebra. Så kör vi vagoklämmor här. För det är det bästa som finns. När man ska göra snabba kopplingar. Tycker i alla fall jag. Så kör vi gul och grön kabel för att rätas med alla elektriker. Men det är också så att det är den kabeln jag har mest av just nu. Och här har vi då två gasreglage, en till varje EDF. Och så har jag då en sån dubbelarm på servot. Så aktiverar den båda samtidigt. Jättebra patent. Så, och till mottagaren så kör jag ett Li Fe-batteri. 2S 6 volt. Det är ganska mycket snällare än LiPo. Li Fe. Ja. Och stort tack till Q-lagergrossisten i Eslöv. Har hjälpt mig med radio, ackar, servo och lite sådana grejer. Tack så mycket. Hoppas vi kan göra mer samarbete framöver. Det skulle vara jätteroligt att testa några riktigt grymma radiostyrda bilar. Ja, nu ska vi se om detta funkar. Hoppas det. Ja. Och. Det funkar det. Då sätter vi lite batteri och så ser vi.
Så. Jag lägger den där så länge. Det gick ju riktigt, riktigt bra till en början. Alltså, funktionen på de här EDF-erna, den är bara helt makalös. Jag älskar den här patenten. De är blixtsnabba och de vrider sig jättemycket. Stort utslag som man vänder på en femöring. Det är coolt. Det hade ju varit ännu coolare att ha 4 stycken på denna här. Då hade ju varit som en sån svävare som gick i Engelska kanalen för många, många år sedan. Coolt. Jaja. Och så var det ju synd att lyftpropellern exploderade. Alltså det är ju bara att printa ut en ny. Det är inga som helst problem. Det som är problemet, det är att de här batterierna klarar inte att leverera, vad var det nu, 25 ampere kontinuerligt. Då stänger BMSen av. Det måste vara därför. Så att jag har ett problem. Det har jag. Jag kan inte köra med detta med de batterierna. Jag skulle ju kunna limma ihop ett skrov i trä. Som ser ut som en sån swamp boat som de kör i Florida med.
helt flatbottnad och så båda de EDF-erna. Det är ju gjort på några timmar. Så har jag en sån. För det fina med dem det är att där är både styrning och gas liksom. Det är allt gett. Ska jag göra det? Så, här har jag formen. Så går den upp ganska mycket. Det är för att du ska kunna köra där det är vass och sånt i sumpen i Florida. Men eftersom här inte är någon vass, jo det är det ju i Ringsjön, men vågor. Är det då lite vågor så klarar den att ta vågorna. Så att detta blir nog jättebra. Då avrundar vi här för idag och så ska jag jobba snabbt nu. Tack så mycket för att ni kollade på min kanal, så hörs vi snart igen.